God afton. 2 miljoner spanjorer demonstrerade ikväll mot ETA:s våld. I huvudstaden leddes folkmassan av premiärminister Aznar. På Madrids gator välde folk ut i långt större antal än någon hade trott. Mordet på den baskiske politikern Miguel Ángel Blanco har enat Spanien i ett massivt fördömande av våldet. ETAs brutala mord har retat upp snart sagt alla spanjorer. Un muchacho que han quitado la vida y no hay derecho a esto y España está demostrando hoy en el mundo que no consentimos ni a ETA ni a Herri Batasuna ni a cualquier gobierno que apoye a ellos. El pueblo es el que manda hoy, no los gobiernos, el pueblo manda hoy. Tidigare idag, svartdraperade hus och begravning i Blancos hemstad Hermoa i Baskien. Hela den politiska ledningen i Spanien slöt upp vid begravningen som bevakades av den rödklädda baskiska polisen. Också baskerna själva har protesterat mot våldet. Los vascos nos han dado una lección de unidad y de coraje cívico que no podemos ni vamos a desaprovechar desde el ámbito político. Aznar fördömde också ETAs politiska gren Herri Batasuna och lovade att med kraft bekämpa ETA, men han varnade för att det inte blir lätt. No puedo comparecer ante ustedes para anunciarles que no habrá más dolor. Här i Sverige inträffade idag ännu en olycka på den svårt olycksdrabbade sträckan av E4 norr om Ljungby i Småland. En lastbil med släp kom utanför vägrenen och välte över en personbil. De två i bilen överlevde mirakulöst nog och vårdas nu på sjukhus med endast lindriga skador. Olyckan orsakade totalstopp i 2 timmar på den olycksdrabbade sträckan, men nu flyter trafiken normalt igen. Nu ikväll rapporteras det om nya sprickor i marken i Vagnhärad i Sörmland, i det område där flera hus rasade i slutet av maj. Räddningstjänsten larmades och undersöker just nu sprickorna i marken. Ännu vet man inte om det är någon risk för nya ras i Vagnhärad. I tribunalen i Haag föll idag den första domen mot en krigsförbrytare efter en fullständigt genomförd rättegång. 41-årige bosnienserben Dusan Tadic dömdes till 20 års fängelse. Dusan Tadic var före kriget i Bosnien kaféägare, karatelärare och reserv i den lokala polisstyrkan i staden Prijedor, platsen för en etnisk rensning som hör till krigets allra grymmaste. Och som vakt i koncentrationslägret Omarska dödade och torterade Tadic muslimer och kroater. Efter kriget gjorde Tadic misstaget att åka utomlands och han greps för 2 år sedan i München. Och idag dömdes han för 11 övergrepp. As to counts 33 and 34 for inhumane treatment as a crime against humanity, the trial chamber sentences you Dusko Tadic to 10 years imprisonment. For various acts of persecution as a crime against humanity, including the killing of Osman Besic and Eden Besic, the trial chamber sentences you, Dusko Tadic, to 20 years imprisonment. Straffen löper parallellt, så det är längsta straffet på 20 år som gäller. En kvinna omkom och 48 personer skadades när en bro kollapsade vid en stor idrottstävling i Tel Aviv i Israel. Tävlingen är en judisk olympiad och när bron kollapsade var den australiensiska truppen på väg in till arenan. Den svenska truppen bestående av 71 man hade ännu inte gått över bron. Om man har fyllt 18 och inte klarar sin ekonomi, är det då föräldrarna eller samhället som bör träda in? Föräldrarna, säger Socialstyrelsen, och nu ska regeringsrätten avgöra saken. Pia Persson är en ganska vanlig 22-åring. Precis som de flesta unga människor så vill hon ha ett eget hem. Och för 1 år sedan lämnade hon mamma och flyttade in i en egen lägenhet i Bromölla. Eftersom Pia är arbetslös får hon KAS, kontant arbetslöshetsstöd, 3 180 kronor i månaden. Men när hyran är betald har hon bara 1 000 kronor kvar att leva på. Jag lägger undan cirka 500 kronor till mat. Så jag har, kan handla hem någon gång liksom vanligt mat med förutom spaghetti och sånt. Sen betalar jag min hyra. Den är den viktigaste tycker jag.
Så lägger jag undan pengar till telefon. Och sen har jag säkert 200 kronor kvar att leva för. Ja, Pia var säker på att de skulle få socialhjälp när de flyttade hemifrån. Men kommunen sa nej med motiveringen att föräldrarna har försörjningsansvaret. Hon skulle alltså ha stannat kvar hemma. Och det är nu Pia förvandlas till en ganska ovanlig 22-åring. Hon blir ett juridiskt fall som kan få stor betydelse för andra ungdomar i liknande situationer. Länsrätten gick nämligen mot kommunen och sa att Pia har rätt till socialhjälp. Men det höll inte kammarrätten med om. Och nu ska ärendet avgöras i regeringsrätten som bett om ett yttrande från Socialstyrelsen. Och där anser man att Pia och de andra två flickor det handlar om inte ska ha rätt till socialbidrag eftersom de har en skälig levnadsnivå hemma hos föräldrarna. Så går vi utrikes igen. Översvämningarna i Polen och Tjeckien fortsätter att skörda dödsoffer. Ett 70-tal människor beräknas ha fått sätta livet till under översvämningarna som är de värsta på flera decennier. De här bilderna är från Wrocław idag. Just nu är faran störst för invånarna i Glakow i Polen där åder svämmar över sina bräddar. 11 000 människor har evakuerats. Centerns samarbete med Socialdemokraterna försvarades ihärdigt när Olof Johansson inledningstalade i Gotländska Almedalen tidigare ikväll. Någon folkfest var det väl knappast, men det var inget fel på partiledarens engagemang när han i 1 timme och 10 minuter försvarade den kritiserade samarbetspolitiken. Vi är övertygade om att Sverige inte lyfts genom mer av konfrontation och blockerande politiska sällskapslekar. Istället sker det genom nationell samling och konstruktiv opposition. Alltså genom ett nytt klimat för samarbete. Moderaterna fick höra att deras skattesänkningsförslag är farliga både för ekonomin och för välfärden. Däremot hade Johansson inte många tröstens ord att komma med till de centerpartister som är allvarligt oroade över det egna partiets framtid. Under träden lyssnade bland annat en före detta statsminister. Ja, det var ett tal som visar att det är möjligt att samarbeta mellan Socialdemokraterna och Centern. Hela den ekonomiska politiken var ju en stor stark argumentation för nödvändigheten av sanering och en stark samhällsekonomi. Så han får godkänt av dig? Ja, jag gillar ju inte förslaget om att återinföra vårdnadsbidraget, det vill jag äldre säga. Men i stora drag var det kloka, förnuftiga synpunkter. Men en annan politiker var desto mer kritisk. Jag fick det, det var ganska lamt, det var trött. Det är på något sätt att han försökte förklara att han försökte göra någonting, men som tyvärr har blivit ett totalt misslyckande. Vi förflyttar oss från Gotland till Öland där Borgholms idrottsplats har varit fullproppad av folk idag ikväll. Och anledningen var inte bara kronprinsessan Victorias 20-årsdag. Flera pop- och rockgrupper spelade till Victorias ära, bland annat superstjärnorna Ace of Base. Idag gav de sin första livespelning någonsin på en svensk scen. Och även om det talades om publikrekord på Öland nådde antalet besökare knappast upp till de 50 miljoner tv-tittare som följde Ace of Base senaste konsert i Chile. Victoria delade också ut Victoria-stipendiet till kanotisterna Susanne Gunnarsson och Agneta Andersson för deras OS-guld i Atlanta förra året. Och tidigare idag blev Victoria hyllad av både familj och allmänhet. Om det där soliga vädret håller i sig, det ska nu Johan Groth berätta. På det stora hela blir det ganska fint och soligt väder i veckan. Imorgon inga större förändringar mot idag. Övervägande soligt längs kusterna och en del stackmoln i inlandet och möjligen någon regnskur allra längst i norr. Svaga vindar och dagstemperaturerna kommer att ligga mellan 20 och 25 grader. Möjligtvis drygt 25 grader på sina håll längst upp i norr. Inga större förändringar på onsdag. Fortsatt soligt framförallt vid kusterna. Lite stackmoln i inlandet och cirka 20 till 25 grader. Men sen närmar sig en kallfront och på torsdag så blir ostadigare väder i landets västra delar lokalt med lite regn eller regnskurar. Däremot fortsatt soligt och ganska varmt i öster. Och sen till helgen så försvagas fronten i söder och det blir fortsatt ganska soligt. Medan i norr så blir det betydligt svalare i samband med att kallfronten sakta kommer att passera. Men den varma inledningen gör att medeltemperaturen också i norr blir över det normala för den här veckan. Liksom den blir i söder. Se rapport igen klockan 7 morgonbitti. Nu önskar vi god kväll. Thank you.